Då ska vi se. Då ska jag förenkla det här. Jag skriver lika med. Och så ser jag det att den här parentesen upphöjt till två är lika. Så jag bryter ut det som en faktor. Så två minus y i kvadrat. Så. Vad blir kvar här då? Jo, här blir det en etta. Och så sen står det minus två där. Så där. Och så sen här står det då 2 minus y. Sådär. Och 2 minus y. Och där har jag 2 minus y. Så jag kan ta bort då 2 minus y och förenkla mot en av de här. Så kvar här så får jag då 2 minus y. Och sen 1 minus 2. Det här blir då en faktor minus 1. Sådär. Och så får jag multiplicera in minus ettan i de här parenteserna så blir det minus två plus y. Och det här kan jag skriva som y minus två om jag vill. Sådär.